Du har bara varit grek hela veckan. Då kan du inte gå och grela på någon annan. Du får lägga ner. Ja, du var en gång här, två. Ja, men det här är det inte. Har du fortfarande pressen? Ja, helt klart. Det betyder att du inte har lägga i. Ja, jag skojar bara, Lena. Kör ditt tempo.